Har du Helene? Hallå Helene, August Erlingmark från IF Göteborg här. Ja, hej. Vad sa du att du ringde ifrån? Från Folksam. Nej, IF Göteborg. Jaha, IF Göteborg. Är det så att IF Göteborg ringer upp mig? Herregud, vad hedrad jag känner mig. Ja, vad kul. Vad kul. Det är vi som är hedrade. För vi vill tacka för att du köpt årskort. Ja, men det är väl klart. Jag stod upp förra året och jag står upp nu. Och fint. Jag och min man. Ja, det är stort. Det är vi glada för. Att ni står kvar trots dessa ovissa tider. Har du någon favoritspelare i laget eller? Nej, men alltså, det är ju en hel del som har bytts ut kan man ju säga. Och de som kommer tillbaka är ju alltid lite kul för oss som är äldre. Men August Erlingmark är ju en kille som man har följt ett tag, som man har ett gott öga till. Men annars så känner jag väl inte att det är... Ja, men han är bra faktiskt. Ja, men han är bra han faktiskt. Ja, men vem är det jag pratar med? Han inte reflekterar riktigt namn. Ja, det är faktiskt August du pratar med. Ja, men jag gör det. Ja. Så det var det visste jag inte. Det nej. Var inget smör. Nej, men det var jättefina ord. Tack så mycket. Det, nej, men det var jättebra. Då fick jag lite beröm från hjärtat på riktigt istället. Ja, för det var på riktigt och det var pepp. Så ta med dig det. Det ska jag göra. Kul. Tack så hemskt mycket och du får ha en fortsatt trevlig dag. Tack för att du ringde mig, för det kommer jag ha med mig nu hela säsongen. Så det... Härligt. Blir jag glad att höra. Ja, det är bra. Ha det så bra nu så ses vi nog på Ullevi. Fan vad sjukt, jag tror hon drev med mig först.